Så ja, det är jättebra. Nu ska vi göra något som är jättesvårt. Du ska alltså ta och stoppa in kortet i kortleken när jag gör så här. Va? Så det gäller liksom att du är med när jag gör så här. Va? Nå, ja. Nej, jag har inte... Nej, just det. En trevlig fest vi har kommit på. Va? Kan du vara vänlig att stoppa in kortet i kortleken? Ja, det var ju inte så långt i, men okej. Det spelar ingen roll. Så tar man och gör en sån här kärringkupering. Ja, förlåt. Nej, förlåt. Så säger man att det är damkupering heter det. Men jag ska inte göra någonting annat. Vi ska helt enkelt bara ta och fängsla hela kortleken i kortasken så på det viset. Och nu när jag gör det här tricket ska du tänka på en sak. Fingrarna, det är de. De lämnar inte handen vid något tillfälle. Man bara går ner så och så hämtar man alltså ett kort. Vill du nu ta och se om det är just ditt kort? Stämmer det? Fantastiskt. Ja, där ser man. Okej. Du får gärna behålla kortet som ett litet minne. Under tiden har vi då kuperat upp den här leken i fyra stycken högar. Och då är det, om man har den här riktiga fina känslan i fingrarna, då kan man alltså när man sitter och spelar poker med sina kompisar kupera fram de allra högsta korten. Det är alltså de fyra S:en. Och det tycker de ju inte är så trevligt, men jag tycker det är jättetrevligt. Men det fantastiska med detta är, det är när man samlar ihop de övriga korten så här. När man vänder på S:en så har de alltså en helt annan färg på baksidan. Så det är alltså lätt att hitta det i kortleken. Men okej, vi ska göra ett litet spel till. Vi stoppar alltså in S:en så här i kortleken. Stänger kortleken så. Lägger den på bordet och så ger vi det en liten sån här enkel blandning. Får jag nu besvära dig att bara ta och blåsa på korten? Fantastiskt. Så gör vi en kupering så. Vad händer då? När man drar ut korten har alla kort blivit blåa. Utan fyra stycken kort som alltså har blivit röda. Och vad kan det vara för kort man tror? Om man då vänder på dem så har vi alltså fått de fyra S:en. Tackar, tackar! Som avslutning hade jag tänkt att göra ett trick just enbart för dig. Fyra stycken S, två stycken röda och två stycken svarta. Till min hjälp ska vi ha det här ölglaset. Nu frågar jag dig, vilka S tycker du bäst om, de röda eller de svarta? De svarta. De svarta. Då har vi alltså hjärt och S som vi placerar upp där. Vilket är det andra röda? Det är alltså rutor S. Hjärtor och rutor lägger vi upp där och då har jag alltså dina. Nej, vi har de röda här, för du vill ju ha de båda svarta. Och där har vi dem. Okej, tack så mycket.